Ja, men kolla. Vi får spela från början nu. Herregud. Och så nickar. Jag hade faktiskt förberett. Ja. Välkomna till Tjena kompis studio. Lite special här i coronatider. Vi hoppas att ni är med oss. Det vore kul om många kommenterade under den här sändningen. För vi behöver lite sällskap. Vi är lite ensamma. Vad har de annars att göra? Jag vet inte. Vad gör folk? Skriv i kommentarerna om ni... har frågor till oss, hur vi mår, hur mår kompisarna på klubben? Mm. Hur mår du, Henke? Jag mår inte bra. Nej. Det här är inte bra alltså. Det här att inte ha klubben är inte bra. Nej, det är inte bra. Hur mår ni, grabbar? Mår väl okej. Jag är så här inne i katt, så att jag funkar ganska bra i det här. Men jäklar, vad fet jag håller på att bli. Alltså. Det är nära till kylskåpet när man är hemma. Alltså igår godispåse, läsk, och så kom Stina på kvällen och lilla så här äppelpaj liksom. Jag har inte rört mig på hela dagen. Jag är inte så bra. Blir man tjock då? Nej. Det är äppelpajen som tar ut Plus, plus blir minus. Tonkan, har du skrivit dina frågor till våran hemliga gäst idag? Ja, alldeles strax. Tony... Tony har ett jobb med den här podcasten. Han får inte röra några knappar. Jo, nu har han fått i sig lite knappar och grejer. Men han ska skriva de här... Han mutar dig när du gör. Bra. Det är de där knapparna du har. Han har en grej, och det är att han ska skriva 10 frågor. Och sen så... Det blir aldrig 10 frågor. Det blir aldrig 10 frågor. Det blir alltid stressigt. Men Alltid bra. Det blir alltid bra. Ja. Jag håller med. Det blir alltid till bra. I slutet. Ja, exakt. Det är bra med kaos. Kolla här. Har vi några som tittar? Skriv i kommentarerna. Nu får vi lite hjärtan och grejer här. Vi är i lockdown. Klubben är stängd. Första gången på... Märkte ni att Rickard inte frågade mig hur jag mår? För den var en grej som jag inte ville öppna. Fast han frågade. Han sa Tony. Och sen så frågade han om knappar. Jag frågade hur mår du? Ja. Ja, men han ställde frågan men gick vidare. Men han svarade ju inte. Han pausade. Det var liksom, han hade ingen punkt där. Henke, hur mår du förresten? På SVT. Hur lång tid har vi? Ja. Enligt mina psykologer, inte bra. Men jag frodas i kaos. Är det så? Eller jag är ju väldigt trygg i kaos. Jag blir så här, för jag vet, nu drar jag ifrån. För alla andra, ni som är så här, då vet jag. Jag gör det ni inte gör. Jag har inte ätit tårta och grejer. Jag är ute och jag går promenader, jag har armhävningar. Det här känns som skitsnack. Ja, och du så här, lägger upp grejer på Facebook där du står och puttar träd och lyfter kottpåsar och springer 100 meter. Och... Men jag kör utomhusträning och går promenader. Jag bara, det här är springa till kiosken och köpa gula Blend. För fan, ingen utomhusträning. På solsidan han Johan har åker ner och tar en korv. Segwayen heter korvkiosken. Liksom. Självklart tittas det, säger Mattias Alm. Tjena Mattias, kul att härligt. Du tittar. Jag tänkte att jag kan bara redogöra lite för status. För jag gissar att många undrar. Detta har hänt. Följande har hänt. Vi hade årsmöte och skulle ha styrelsemöte efteråt. Så årsmötet var planerat och då har vi alltid ett styrelsemöte efteråt. Men då hade den här situationen börjat eskalera med att man märkte att det var någonting på gång. Och det här är 2 veckor sedan, en tisdag. Så det är exakt 2 veckor sedan. Så jag hade sagt till styrelsen att vi måste snacka om Nordic. För då var det, kändes det som att det var Nordic som var liksom den stora grejen. Och sen under dagen så hade Folkhälsomyndigheten en presskonferens där de... egentligen sa rakt ut att kampsporter bör ställa in all träning. Det var ungefär så jag läste det. För de gjorde en skillnad på träning utomhus där man kan vara långt ifrån varandra eller inomhussporter där man är typ på varandra, vilket är vi. Så vi tog beslut på styrelsemötet att ställa in Nordic, vilket var ju jävligt konstigt. För vi har kört Nordic sedan 2000. Och sen dagen efter... så var det som att det bara hände mer och mer och mer. Och då skickade jag ut till styrelsen igen och sa så här, jag såg att det började hända
mycket grejer, eftersom när vi jobbar med Smoothcomp så blir det liksom att vi har på något vis förstahandskontakten med liksom alla arrangörer och klubbar, och liksom det blir väldigt så här, man får liksom, så jag började märka hela Europa liksom att det började stänga ner och så här, och pratade med Martin nere i Stenungsund och han var väldigt tidigt ute och stängde ner sin träning och så där. Så att ja, så att då bestämde vi 2 veckor som vi stänger klubben. Så det var ju, det... Hur lång tid har det gått nu? Ja, det var fredagen, alltså jag hade sista passa på torsdagen där, så att fredagen stängdes ner, så att jag hade också pass på torsdag. Okej, okay. Nu är det kom. Okay. Nej, jag hade det, bara ja. Så. Nej, men bra. Före dig. Så ja, det är väl, på fredag är väl 2 veckor då, som jag har varit nedstängda. Ja. Ja. Oh, shit, man blir ett dagvill. Ja, det känns ju, det har hänt så jävla mycket, så att det känns ju ja. Som det är månader. Det här året kommer födas jättemycket barn i december. Och så kommer det vara mycket skilsmässor. Eller så kommer det vara som vanligt, eftersom tydligen har Pornhub gått ut och gett bort medlemskap. Så att det kommer bara fortsätta. Precis som vanligt. Ja, jag vet inte. Jag läste. Patricia här skriver någon. Tony blir stressad. Fråga Tony om den hemmagjorda äppelkakan. Tony. Helena, shout out! Berätta om Gotland istället. Och jävlar vad han gick igång, jag märkte det. Försvarsställning. Ja, ja, jag ser ett riktigt försvarsbeteende där. Helena, vad är det med äppelkakan då? Svara på hennes fråga. Fråga Ton om den hemmagjorda äppelkakan. Nej. Jag vågar inte. Jag tänkte vi går bordet runt här. Henke, hur har du tränat sen klubben stängde ner på fredagen där? Och vidare till dig, Ralf. Ja. Ja, jag har väl tränat med min son. Vi har väl kört Hammarbybacken och några ute gym. Och, men ytterst sporadiskt och jävligt tråkigt. Alltså. Mm. Man har ju muckat lite gräl i trafiken och hoppats på ett sparringpass lite snabbt. Men nej. Så fort man kommer närmare än 1 meter, då börjar folk backa. Ralf? Räknas e-sport, alltså tävla i det är en sport. Du har tränat varje dag. Ja. Jag kan tänka mig att Counter-Strike har fått en uppsving under den här tiden. Jag såg så här roliga memes, typ så här, det var där, stanna inne, undvika människor, använda internet. Exakt. Alla gamers bara, hey, what's new? Liksom. Vad är skillnaden? Men jag såg någon annan som såg också, så här, introverta människor gillar att sitta inne vid datorn och göra sånt där. De bara, ja, men det här ska ju vara min grej, men nu när de säger åt mig att det ska vinna, nu känns det som att nu vill jag gå ut. Ja. Exakt. Jag har kört 9 pass. Jag fick inte ens vara klar innan han skulle liksom, vet, skryta med sin Instagram-pass. Här, liksom. Har du tränat något? Riktig träning? Ett pass. Är vi så... Liksom, ja. Alltså, Tobias såg jag, han skrev, han insåg på klubben hur slö han är när han inte har schemalagda pass. Mm. Det kanske är så. Att vi måste ha... Liksom, vi måste ha jag hade ju en tanke om att jag skulle träna, börja springa och göra all kondition och gå ner i vikt och allt. Mm. Det var totalt tvärtom. Jag har inte gjort ett skit och bara ätit skit. Så att det är okay. Pass. Pass. Tonkan. Jag gillar det här. Alltså jag drar ifrån nu. Okay. Jag går inte ut och springer när solen skiner. Om det regnar, jag vet att ingen annan gör det då. Vad gör du? Ja, men jag är kaosmänniska. Jag är så här gör vi, nu kör vi så här och det kommer bli så här. Så. Sen allting är bra, ja, då skits det för mig. Mm. Okay. Men när jag var hemma hos dig, då skvätte du bara lite vatten i pannan och tog någon selfie där och lade upp. Ja, men det var inspiration. Okej. Så det var inte sådana pass alltså? Nej, jag har... Är du en sån här influencer? Inte influencer, det är ett annat ord för en svettig. Energisk arbetslös. Ja, det var bra där. Ja. Rickard. Ja. Du då? Ja, jag satt och tänkte så här, jag bara, undrar om de kommer fråga mig nu, för annars blir det alltid jag frågar er, sen går vi vidare. Liksom. Okay. Men jag blev ju sjuk, precis när det hände, ja jag vet, jag förstår att ni ger en lite sprit där. Vilket känns ju jävligt flummigt och bli sjuk mitt i det här. Men jag blev dålig, men jag fick aldrig feber, jag nös mycket och jag har läst mycket. Så 88% av de som får corona får feber och jag har aldrig haft feber. Man nyser inte när man har det, enligt liksom, data. Så här. Så att men jag vet ju såklart inte. Det är möjligt att jag fick det och jag hoppas det, men jag tror inte det. Så att, men det var, så att jag gjorde precis som man skulle, kände jag. Jag isolerade mig, jag var hemma en hel vecka.
från den där efter vårt årsmöte där på tisdagskvällen. För då började jag känna, jag satt och jobbade typ till 2:30 nästan den natten liksom. Och så började jag känna, bara, fan jag mår inte så jävla bra, fan vad flummigt. Mm. Och sen har jag bara varit hemma. Fast å andra sidan, tänkte på det, du blir ju alltid sjuk efter Nordic. Har du tänkt på det? Fast Nordic har inte varit det. Nej jag vet, men det var din kropp som sa, ja det blev ingen Nordic, vi drar i knappen, smack. Försöka lura mig. Ska han försöka komma undan? Där har du. Ja, alltså det var ju faktiskt, det har varit jävligt jobbigt. Jag dels allt som händer med klubben och den stressen, det ska jag inte sticka under stol med, det är jävligt stressande. Smooth Comp är helt dött. Mm. Så det är klart att det är läskigt liksom. Nu tror jag inte att det kommer vara någon fara, men det är liksom hela våran baby och våran liksom, alltså vi har lagt så mycket tid på det och sen så bara hela våran grej, det finns inte en annan tävling i hela världen. Nej, men det betyder inga inkomster, men det kostar väl ingenting så här, liksom, att det står stilla om man säger så. Ja, vi har löner till utvecklare. Ja, precis. Ja, precis. Men jag är inte orolig. Vi kommer klara det och vi har liksom tagit väldigt snabba grejer. Men det är klart, det är en jävla stress liksom att ha. Och sen så precis som du, Henke, man har personal och man är orolig för hur kommer det gå med dem. Och, ja, men det är så här. Och sen då vara sjuk på det och inte känna liksom energi i det där. Så att, ja. Då var jag ute och sprang. Han ska rub it in hela, hela. Jag ska bara, jag ringde till dig. Ja. Hur kommer det bli? Du bara, jag har precis tryckt på knappen. Vi kommer stänga ner. Ja. Jag bara, okej. Och då följer man någon slags myndighetsgrej. Vad heter det? Folkets hus. Folkets hus. Jättebra, Tony. Helt rätt. Ja. De. Ja. Ja, men vad heter de då? Folkhälsomyndigheten. Mm. Eller ja, det är de som vi har lyssnat på i alla fall. Folkets hus. Och regeringen. Så, Folkets hus. Ja. Ja. Så då stängde ni ner. Alla andra också. Eller väldigt många. Mm. Ja, då ska man göra det. Friskis har inte stängt ner. De har ju äldst. Det är så här snittålder 99. Mm. Ja, ja, de har. Nu kör vi. Ja. Ja. Passar vi på. De som jag, de bara, du drar vi ifrån. Jag älskar kaos, nu kör vi. Fredan berättade, jag pratade med honom på telefon idag. Han sa det, han hade köpt kort på Friskis nu bara för att de har öppet liksom. Mm. Och kan gå ner och gymma lite grann. Så här. Det är ju svinbra. Men han bara, tränar han i det här. Jag hade ju fett hoppats på att, vet, han kommer tillbaka och man bara, har du skaffat magväska? Bara, nej, vadå? Yes. Och så bara hänger det lite så här. Ja, det är faktiskt min. Jag sätter också. Ja, men det hade varit. Han tränar. Ja, men det kan vara jävligt fan på. Alltså. Folkmyndigheterna. Han har ju blivit nominerad. Ja, han har vunnit. Ja, jag menar ju det. Vunnit, nominerad. Det är väl kul. Ja, först blir man nominerad, sen vinner man. Ah. Ah. Ja, men så vad är folkmänniskorna då då? Tony, kan du dra den här igen? Ingen mer alkohol till dig. Det är så här, vad heter det här folkmänniskorna? För vi stänger, för vi följer dem. De har öppet, för de följer också. Nej, men alltså, det är råd. De har liksom inte sagt så här, ni måste stänga ner, utan det var bara konsensus och bara en känsla att ska vi som håller på med kampsport, som är den förmodligen sämsta idrotten av dem alla, skulle jag gissa, i det här läget att hålla på med. Eller? Ja. Alltså, sista som hände innan du stängde ner, det var att det rann svett från min brors panna via hans näsa rätt ner i min hals. Ja, så att, det kan vara en bra idé att stänga ner. Liksom. Ja, men så att det fanns inte så att de sa så här, ni måste stänga ner, utan det var bara kändes bara att, ja, men det. Men så här, jag tänker så här, gymutrustning tycker jag också är en så här självklarhet. Om den lever som längst på metallytor och glasgrejer och sånt där. 72 timmar. Ja, precis. Men liksom alla handtag på varenda jävla kettlebell och varenda jävla. Eller fatta väntetiden med varje pass. Ja. Ja, han körde. Det var 72 timmar sedan. Snart är det ja, då kan jag köra. Mm. Det är därför att du gymmar. Ja, det är en annan historia. Men man gymmar ju för att man ska hålla när man brottas. Och nu när man inte får brottas, vad fan ska man gymma för då? Vadå, så Freddan tränar? Ja. Fan också. Han är ju sponsrad av Gunde Svan och gröt och muskler. Om det, då kan jag lika nära käka mitt jävla godis. Ja, det går lös på en burk Nutella nu. Nu gick det, nu dog det. Nu dog allas träning när jag insåg att Freddan tränar. Ja. Men vila sig i form, det är väl en grej jag hört. Ja, ja. Kolla på Buddha, det gick bra. Rund är också en form. Ja, precis. Ni som tittar, skriv i kommentarerna hur ni tränar just nu. Vi är nyfikna. Hur får ni till... Och var ärliga nu. Inget jävla ljug. Kolla på den där, Tony. Shut up, Tony. Är han från? Är han från Australien eller England eller Indien? Nej. Han är från Lund. Han är... Ja, skew! Ja, men alltså...
Du kan inte jobba i media om du inte bryter på engelska. Jag hittade det. Brett hos frisören, vet vad han sa till honom? Nej. Han bara, shit, jag skulle kunna färga lite mer silver. Det var inte så roligt faktiskt. Men jag försökte säga på engelska, jag kommer inte ihåg vad det hette på silver. Och nu är Danne Rose. Kärlek. Alltså, det här är ju superhärligt. Men, alltså Danne, inga fler bilder nu. Nej, alltså, nej. Alltså, det är superhärligt pools, att ni har varmt, bra i Miami, ja. Miami och sådär. Men alltså, det är kallt, det är corona här. Ja. Ja, det räcker nu alltså. Ja, fast nej, å andra sidan så har ju de Trump. Ja, det är sant, det är sant. Mm. Och det trampar allt. Nej, men kärlek från Miami, Danne. Ja, tack. Hur kunde de få komma in? Du, alltså, de gjorde ju världens. Ja, de hade en sån jävla... Ja, jag såg, det var ju tomt på plan. Men de, nej, men de packade ihop allt och bara, shit, de kommer stänga gränsen. Och så bara in med familjen och tv-apparater. För er som inte vet så har vi en kille som heter, eller en familj, familjen Ros på klubben. Och de har planerat sedan länge att de skulle flytta till Miami. Danne har ett företag som har en... Någon dotterbolag i Miami. I Miami. Och sen så bara gick det så jävla fort och Trump bestämmer att då inga flyg får komma in. Så de lyckas... Förutom från England. Ja, den gillar jag också. Och lyckas på håret komma med på typ sista planet. Så bra gjort till familjen Ros. Hoppas att ni... Det var sådär skumt först. Vad du tänkte, självklart kommer alla då åka till England och åka liksom till USA via England. Det var ju helt kaos. Det tog där. Ett tag tills alla kom på det. Ja, exakt. Minst 14 sekunder. Ja, herregud. Ja, har ni hört hur det ser ut på andra klubbar? Har ni hört något? Nej, bara att det är nedstängt. Mm. De kör ju. Jag vet det. Ja, men jag vet det. Eller nej, ja, jag tror jag vet det. Jag sa till mig till Rickard, det var det jag skulle säga. Ni distraherar mig. På tal om att distrahera. Kolla, nu försvann han igen. Alltså, ditt attention span, det är som en liksom, jag vet guldfisk. Inte, guldfisk. Du plingar till överallt. Och vad sa men. Just det. Ja. Då sa jag så här, sorry, vi stänger. Ja, okej, jag fattar från jobbet. Men inte för mig och dig, Ralf. Han bara, jo, men alltså jag, Ralf kan köra. Han bara, nej, Henke, jag. Han bara, nej. Jag bara, okej, så bara några få utvalda. Han bara, Tony, för fan, ingen kör. Jag bara, so fine. You're telling me there's a chance. Exakt. Fast det jobbigaste var när jag kom ut i dörren och bara, nu ska jag gå in med mina nycklar. Lägger, jag har haft nyckel här sen Gustav Vasa åkte skidor har jag alltid kunnat ta mig in. Då bara rött. Ja, rött. Det trodde man inte att det skulle hända. Jag visste precis hur det skulle funka. Vi har alltid varit you wanna go where everybody knows your name. Share. Sen nu bara, get the fuck out. Alltså jag pröjser ju här. De this is my house. If you don't like it, get the fuck out. Jag var tvungen att bara säga till Anneli direkt. Anneli, spärra alla kort. Jag vet precis hur det här kommer ut annars. Det var lite som vi skojade om ringormen där. Nej, men vi har haft rashguard på oss. Och det är lugnt. Exakt. Vi kör tape. Det är bara teknik. Ja, vi kör lugnt. Ja. Tillbaka till... hur känner ni då kring det här med att det är stängt? När tycker ni att... Ska man få träna några stycken? Eller vad är liksom känslan, Ralf? Alltså det är så svårt eftersom sagt 18%, de säger att 18% ungefär av alla som har inga symptom alls. Så att det alltså man, ja, som de frågade en NBA-spelare där liksom, som hade, han bara, jag känner ingenting. Han bara, jag skulle kunna spela NBA-final imorgon. Det är liksom, jag har ingen förståelse hur jag kan vara positiv liksom för det här. Så att det är svårt att liksom veta, alltså om man ringer Tony och bara, ska vi köra? Känner, är det okej? Okay? Känner du bra eller? Han kan säga ja, han kanske mår bra som helst. Det spelar ingen roll. Man vet inte, den här oron tror jag är det som ju många nervösa och rädda och grejer och sånt där. Och då är det kanske bara lättare att bara inte göra det. Gör andra saker som sagt. Vi alla behöver bli som Freddan och gå ner i vikt och skaffa mer muskler. Så att det här kanske är det perfekta tillfället att göra det. Liksom. Ja, det här kan ju vara en nyttig grej som vi går igenom också. Att man får perspektiv på saker och vi kommer helt plötsligt se. Alltså, ta bara den här, det var en fantastisk bild. Nu blev det väldigt tydligt vilka yrken som är viktiga. Mm. Ja, plötsligt. Mm. De kanske ska lite högre lön, de kanske ska ha mer uppmärksamhet, lite mer cred. Kanske. Ja. Nej, det ska de verkligen. Ja. Det är helt absurt att det liksom inte är bättre prioriterat. Att det är fast liksom... nu blir det ju liksom en sanning på vad vi behöver i samhället. Så att det,
Jag är bara rädd hoppas för att de kommer ihåg. Jag är bara rädd för, precis, jag är bara rädd för att vi är människan som natur är på något vis. Ah, ett uppehåll och så står alla och vibrerar och sen så fort som de släpper på, då bara fortsätter man i liksom. I samma det är nästan som att det här måste vara, det här måste pågå så länge så att det blir så påtagligt att man liksom inte kan glömma bort det. För att om det här bara blir någon vecka till, då tror jag det finns risk att folk bara gasar på, precis som vanligt igen. Det är liksom, men jag läste idag att liksom storbankerna, SCB och såna grejer, även fast vi lånar ut pengar till dem så funderar de ändå på att ge liksom miljonutdelning, aktieutdelningar. Liksom. Att man inte reagerar i det här läget. Men det är som att vissa grejer bara... Liksom... Kanske vi kan gå ut där och säga det så här. Ja, alla kampsportsklubbar i hela Sverige, ni som är arga och behöver få ut er aggression. Bankdirektörerna ska ha aktieutdelning när det här händer. Ja, det finns träningsmöjligheter överallt. Ja, träna double leg. Sen är det väl, det är för mycket information om allt. Alltså jag vet inte längre vad så många som säger det, de säger det. Jag säger, ja men om vi stänger ner allting och sen när vi kommer ut, då kommer det blomma igen. Man måste göra på det här sättet. Okej, det låter logiskt, men det är fortfarande din teori. För att någon, alltså det är svårt att hitta korrekt information tycker jag. Alltså inte kolla på Facebook bara är väl det viktigaste. Att du liksom, det gäller väl alltid? Ja, exakt. Det gäller alltid. Men nu framförallt spelat nu. Och just det här att söka sig till mer lite officiella källor. Så som för, som vad? Nej, men som sagt. Frågekolumnen är okej. Folkmissförenarna. Exakt. Den hemsidan brukar jag gå in på och titta. Det är en bra sida och... Ja, World Health Organization tycker jag är bra också att få se översikt. Liksom. Hur mycket puckade grejer har ni sett på nätet? Folk som delar alldeles skit och sådär. Ja, alltså jag har en snubbe, jag ska inte säga vem det är, men det finns en utländsk kontakt. Han delar, alltså jag var tvungen att skriva till honom till slut. Jag bara, sluta dela uppenbara fejkgrejer. Han bara skicka till mig sådär på Messenger. Jag bara, sluta, det är bara, det här är fake liksom. Så han, ingen så här rolig grej. Nej, typ såhär, inget kul. Nej, han hade liksom hittat någon så här någon som gick på någon typ Target eller något så här typ som vårat ICA supermarket eller något så där, och så hittat liksom spray, du vet så här som man sprayar på. Och så bara, kolla här, så hade de uppenbarligen fejkat liksom etiketten då, så bland liksom alla grejer som den här då skulle klara av att döda, desinficera. Human coronavirus stod det liksom så här. Det var snyggt gjort. Men det var så uppenbart fake liksom så här. Och han bara delade det där och kolla. Det är liksom, de har vetat om det hela tiden. Det fanns till och med en desinficeringsflaska som... Ja, det hände jävligt sjukt. Förlåt, jag vet. Kör du? Men det hände jävligt sjukt. Skriva upp vad jag ska säga. Ja, men det hände en ganska sjuk grej för mig igår som är så här. Jag gick runt Långsjön, precis där jag bor. Och, vänta. Det där var en längd. Du var ute och gick, alltså skulle du gå och köpa godis eller? Jag har hund. Ja, Eddie drog dig längs en sjö. Exakt, Eddie, 4,5 kilo, drog mig runt långt. Ja, men så på så sätt går jag ut och går, fast med hunden då. Men två gånger på det här varvet, och det är liksom 15 minuter att gå runt Långsjön ungefär. Liksom. Så först kommer det en, vad kan det vara, 10-12 år med sin farsa och morsa sådär liksom. Och så drar han det här skämt och han bara, jag kom hem från Kina igår. Och du vet så här, ungefär när han går förbi mig och hundra. Så man ska vara ett skämt då till det där. Och jag bara så här, okej, han är 12 år gammal. Liksom så, här. Så det är väl så här, det skulle vara någon liksom, för att jag skulle bli rädd då. För att han går förbi någon som hade kommit hem från Kina. Ah, han sa det precis han, när du... Han när sa du... det med mening ungefär som att det var bara så här, misstag när jag gick förbi. Men jag kom hem från Kina igår, jag har varit ute och reser. Och jag bara, okej, han är 12 år gammal. Men så går jag halva året till och då kommer... Två stycken vuxna, ett par, kille och tjej, 35-40 års åldern. Han bara, när jag går förbi då. Fasen, var inte du, kom inte du hem från den här skidresan i Italien igår kväll förresten? Du vet så här, och jag bara så här. Alltså jag är ett stor fan av Anthony Jeselnik för någon som känner till. Det är så här, han skämtar om jävligt grova saker och han är alltid så här, det finns inte för tidigt. Men då ska det också vara roligt. Men jag bara så här, det var liksom så här, det var inte kul alls. Nej. Och det är en väldigt känslig tid och det är så dåligt skämt. Ja, men det var så här, och det var inte ens inför en publik, det var typ nej, ni långt och liksom. Jag bara liksom bara idioter liksom som nej jag bara skakar på huvudet, jag bara fast det är inte vi människor lite så att vi
vårt sätt att hantera det är liksom att skämta om det, och det blir plumpt och konstigt, och jag tycker jag har märkt samma sak liksom på jobbet och så här. Målet var inte att jag skulle garva. Nej. Målet var ju att de skulle få garva sinsemellan sig själv och jag skulle bli liksom bli nervös och rädd då. Om jag vore liksom en äldre liksom dam i 90-årsåldern som kanske såg din lilla hund och tänkte här kommer inte han. Ja, exakt. Ja, det är mycket möjligt. Men målet var ju inte att få någon att garva. Målet var ju att få liksom sätta liksom skrämmas lite grann, och så skulle de få garva åt den reaktionen. Men det är så här, I don't know. Men det är inte det. Det är så folk är idag. Folk är fan inte riktigt kloka. Nej, exakt. Ja. Exakt så. Alla idioter är som bevisar motsatsen. Ja. Det blir mycket lättare då. Så blir man så glad när man märker, gud vad många bra människor. Nu vill jag säga det som jag skrev upp där bara för att jag inte skulle glömma bort det. Ica pizza står här. Ica pizza. Ja, men det är en historia, okej? Okay? I alla fall. Och där försvann det. Ja. Och där. Jag gick på Ica Maxi. Och alla har sagt, åh, de hamstrar, det finns inget toapapper. Hur mycket toapapper som helst. Så gick, jag hade ingen brådska, jag skulle bara köpa lite grej. Och så gick jag bara titta på människor. Det var inget kaos på så. Det bara att det stod vagnar överallt och dåligt så här. Och jag bara tittade, vad är det som är tomt? Ja, där är det tomt. Pasta är tomt. Och så kom jag till stället och stod så här. Står folk så och väntar på någonting, men det är tomt. Pizzakit. Det är de här färdiga pizzakitten. Ja, så står de där. Jag bara, fan, vad står de där för? Så jag bara, jag går mest och skarvar åt folk. Och så kommer han med en pall dit, pizzakit. Och folk bara slänger sig. Vad gör Tony? Jag slänger min också. Ta två styckna så här och går. Sen jag bara, vad var det här? Vad ska man med till? Ja, jag lägger ner dem såklart ändå. Så kommer jag hem och så sa jag till min mamma och till Patricia. Och de bara, ja men alltså, om man hade Ica-kortet så fick man en gratis. Hade Ica-kortet? Jag bara, nej. Så jag köpte två stycken. Bara föll in i det liksom. Men det är kul att se just det med vad som är slut på hyllorna. Alltså sagt, pastan är slut men inte fullkornspastan kan jag säga. Nej. Den är inte slut. Den håller inte så länge. Nej. Och liksom alla de här nyttiga versionerna, de fanns kvar liksom. Det är inte konstigt att toapappret tar slut om de köper liksom burkmat för 19 veckor. Det här behöver vi kunna jobba med, kan jag tänka mig. Har vi fått några frågor eller? Ja, det ramlar in lite grann. Ska jag trycka på den där knappen snart? Ja, jag börjar förbereda lite för det, för vi har ju lite kamera. Vi ska köpa ett pulsband, eller har vi väl säkert någonstans på klubben. Till Rickard som vi ska ha en du, kvart innan. Kommer inte du ihåg när han köpte in så vi hade pulsband i alla som var på passet? Har vi det? Så var det en sån här monitor så man kunde se hur allas puls låg. Den är paj nu, men Activio. Activio. Den skulle vara på Rickard innan podden. Nu vill Rickard säga något. Nu vill jag säga något. Ja. Tonkan, det börjar bli dags för Tonkans 10. Ja. 18.30 så ringer vi till en hemlig gäst. Skriv i kommentarerna, vem tror ni vi ringer? Vi har en kille som sitter och väntar här på att bli uppringd och Tonkan ska grilla honom med 10. Jag nu har ju sagt att man är en kille. Ja, det har gjort det. Avslöjade det. Fast det är inte säkert. Man, nej, kön kan vara liksom, det är inte säkert. Att nej, bap. Ah, okej, okay. Farlig mark. Don't even go there. Ah, okay. Hen kan bli ledsen då. I såna tider. Den här kameran verkar hålla sig enkelt. Ja, ja. Nej, men den har respekt. Den märker att jag inte tränar på länge. Så jag kommer typ. Jag tycker att vi tar och ringer våran gäst. Mm. Ja. Vi har även en gäst. Det här är mina 10. Han sa ju precis det. Vadå? Han sa att vi skulle ringa en gäst. Du kom mina. Varför kunde du bli flygledare? Alltså det hade varit skitbra. Ja, vi är på det. Åh, kolla där. Bom. Ska vi se om han ja, han svarar inte. Svarar. Kolla bilden. Där är han. Hallå. Tja. Hej. Tjena kompis. Tjena kompis. Läget? Det är bra, hur är det själva? Det är bra, vi sitter här intryckta i en liten studio och hostar på varandra. Och får inte komma ut. Nej. Men Tony, dina armar har ju krympt, det ser jag härifrån. Ja, det har de va? Mm. Har du tränat? Ja, i morse. De har ett litet gym här borta på Söder som är öppet. Puls och träning, eller om det är puls och träning. Ah, okay. Så det är schysst. Jag har tyvärr ingen aning om det här hörs eller inte. Det här är första gången som vi... Skriv i kommentaren om det hörs. Precis. Nej, men är Ralf där?
Jag är här. Ställ upp, Ralf. Ja, hörru, jag är längre än Simon i alla fall. Nej, det är du inte. Det är jag. Jag är längre än Simon, jag är längre än Kit. Jag är längre än de flesta på klubben faktiskt. Längre än Torkel, dubbelvikt. Ja. Han måste lista ut om det var förolämpningen. Det tar ett tag. Berätta om, jag vet inte om vi syns här. Berätta om ni hör Simon på Skype eller inte. De hör. Bra, skönt. Ja, bra. Där. Typiskt en amerikan nu som du, säger vi hör. Simon, berätta lite hur har det varit sen, sen vi stängde klubben och sen hela samhället bara lamslogs. Hur har det påverkat dig? Nej, men än så länge har det inte påverkat så mycket med att man inte kan gå och träna och liksom den här hysterin att toapappret till slut. Men man är lite orolig. Liksom. Jag har verksamheter som är beroende på att man kan röra på sig, resa lite och sådär. Så vi får se. Man hoppas ju att vi slipper. Mina föräldrar har varit i Spanien. Vi fick hem dem igår via SAS. Och det var inte det lättaste. Åh, fy fan. Ja, så att, men nu är de hemma och de är överlyckliga. Där fick de ju inte gå ut. Du fick gå ut och handla och då var du tvungen att gå ensam. De fick ta två taxi till flygplatsen för man fick bara åka en och en i bilen. Så det är... Ja. De hade jättemånga grannar som hade fått böter för de lånade hundar. Så polisen hade sett samma hund var ute till 8 timmar. Du måste ha registration, kunna visa att det är din hund. Ja, det blev så. 3 000 eller 15 000 i böter, va? Ja, för folk lånade ut sina hundar. Så det var ju hundarna var ute så 8 timmar om dagen. Glada. The year of the dog. Ja. Så det är skönt. Men nu är man ju mest orolig för... Hur blev det med eran USA-resa och Camillas hela den där grejen? Vi vet ju inte det än. Tanken är att vi ska åka då 1 juni och vara borta till slutet i september. Så det är nästan 4 hela månader. Nu är det inreseförbud i USA. Vi tror inte att vi kommer iväg i juni i alla fall. Men kan de skjuta på det eller är det liksom avhängt på att det blir juni? Eller liksom? Nej, absolut går det att göra en förskjutning på det. Och det kanske det blir automatiskt nu. Liksom. Det ska ju, boken ska ju tryckas och det ska liksom logistiskt lösas så att den kommer till alla bokhandlare och allt vad det är. Men där blir också så här, det kanske inte är det lite halv... halvmäckigt med USA kanske inte är det bästa att ge sig dit i 4 månader som ändå turist även om vi har jobbvisum. Har du hört något från Superior? Jag har faktiskt varit jävligt på där, frågat vad vi ska göra och sagt att ska ni inte avboka cirkus och boka bara en idrottshall eller vad fan som helst. Mitt garage kan vi säga. Ja, men bakom stängda dörrar och ingen publik och bara streaming som UFC gjorde i Brasilien. Så det är väl vad de tittar på nu. För de tror nog inte att de får hålla det under vanliga omständigheter. Fast det kommer inte, de är alldeles för beroende av biljettintäkterna. Nej, men de kan ju köra pay-per-view. Och utgiften, den största utgiften är ju lokal. Och den slipper de ju. Fightersna kan inte förbereda sig liksom. Inga gym öppna liksom. Exakt, det är ju så att det... Smart då. Nu dog Skype. Nej, men vi får se. Säg det där igen, Simon. Säg det där igen, det försvann. Jaha, säg det där igen. Nej, men det är ju nästa problem. Hur fan ska man träna inför en fight? Men det kanske är så att man får se fighter som bara sprungit i 2 månader. Det kommer ju bli som i början när man såg UFC 1 och 2 där. Det är bara så här, att du kört med någon någonsin. Det vill ja. Så att, vad fan, jag slår tillbaka. Jag har kört säck nu i 2 månader. Men fan, kan väl slåss. Det är väl konditionen bara att köra. Vad heter han rödhåriga som var i UFC 1? Chris Lee. Ja. Nej, har UFC lätt. Chris Lieben, eller? Ja, no, Chris Lieben. Ja, Chris Lieben. Ja. 14 stycken Chris Lieben som var inne och kör. Men Simon, tror du inte att liksom hela Kampsport Sverige kommer ställa sig bakom det här nu och köpa pay-per-view för att hjälpa till? Jo, jag tror det. Jag tror faktiskt att de skulle göra det. Jag hade gjort det. Och där är problemet att det kanske då bara blir, man kanske får upp 3-5 matcher eftersom vi kommer bara kunna matcha med svenskar. Och sen ska folk känna sig att de vill fightas under de här förhållandena. Sen är det ju nästa, får man ett godkännande från är det väl länsstyrelsen som ska godkänna galan och så vidare och så vidare. Så det finns ju några hinder på vägen. Matchen bryts om någon hostar. Mm. Ja. Vann på host. Ja. Verbal tap. Ja, fy fan. Ja, nej, så att vi
Ja, idag vet jag inte. Jag kommer träna så mycket jag kan. Det blir ju liksom springa och fysa. Och sen har jag börjat köra lite form av yoga. Ja, för man är ju inte 20 längre. Hur gammal är du nu egentligen? Jag blir ju 33 år. Ja, men det är ingenting, det är lugnt. Det är lugnt. Det är lugnt. Ja. Ja, men Ralf, du kommer vara vacker i 5 år till. Ralf är 40 snart. Ja, men han kan ju inte ens röra tårna med raka ben liksom. True. Men hans höft är ingenting att säga emot där. Nej, men det är ju... Ja. Så att, ja. Tony har laddat här. Han har förberett sig jättelänge och så här på sina 10 frågor här till dig. Ja. Har du kollat på den någon? Ja, jag har sett det. Och jag, det typ jag var rädd för när Rickard frågade mig. Det var vad du skulle koka ihop. Mm. Här kommer de. Ja. Tonkans 10. Vad är mitt intro? Jag vet inte, jag tappade det här. Du hade ju det. Ja, jag kan fixa det. Ja. Vi upplever tekniska problem just nu. Det löser våra IT-ansvariga. Jag tycker att den där är bättre faktiskt. Han får inte röra mina knappar. Så han har fått egna här. Kan vi läsa upp Bessis kommentar? Ja, Bessis kommentar måste vi ta. Ja, den måste ta upp. Ser du det här förresten, Simon, när jag lägger in kommentarerna så här? Ja, nu ser jag det. Okej. Okay. Ja. Men... ja. Tack, Bessis. Där fick du. Ja, det är bra. Ska inte... Som mina armar, Don Diego de la Vega. Tonkans 10. Ja. Fire away, Tony. Jag ska bara köra. Ja. Inget intro. Nej. Nej. All right, Simon. Den här tror jag vet, men vi får se. Favorit submission? Rear naked choke. Okej. Du måste överleva på en öde ö. Det finns ingen wifi eller någonting. Vem tar med dig? Ralf eller Tony? Nej, men Tony. Du ska överleva. Ja, jag ska överleva. Tony. Ja. Vilken ledande fråga. Snacka om så här. Du får svara vad du vill, men tänk på den här grejen. Men det finns ingen wifi. Vad ska vi med Ralf till om det inte är tekniska prylar? Förlåt. När körde du med GI senast? Men jag körde något pass förra året. Det gick inte jättebra. Det var jätteroligt. Ja, just det. Vem är din favo på Instagram? Favo Nine Gag typ. Det där lät snuskigt. Ja, skit, eller hur? Det är meme konto liksom. Ja, mime gag. Nej, Nine Gag, 9 GAG. Okej. Ja. Okay, det måste vi kolla. Och då menar vi inte vad det är, gag, det är som ett skämt. Okej, ja, ja. Whatever. Ditt favoritgodis? Pollygodis såklart. Ja, såklart. Jag skriver på det här, ja. För annars hade den inte sus eller någonting. Trump, yes or no? Oh no. Säg inte sådär, ni ska in i USA ju. Ja, jag vet. Bra jobbat. Jag kanske lyssnar på det här. Eller, lyssna på tjena bag, make America great again. Okej. Okay. Kommer du ihåg vad du gav mig på min 30-årsfest? Ja. Vad var det? Ja, just det. Och den var inte ni. Ja, Simon var det. Vem vinner en riktig fight? Rickard eller Ralf? Size matters. Rickard. Yes! Oh, that's what she said. Konstigt att han sa size matters. Vill jag bara lägga på där. Ralf, du har förlorat alla de här utmaningarna. Ja, ingen vill vara med mig på nöde. Jag förlorar alla matcher, luktar illa. Och, men du får plats i en plastpåse, eller en papperspåse. Ja, men om det finns wifi där, då hade de valt dig. Sista måltiden, om det rökte imorgon typ. Om det rökte imorgon, hamburgare och pommes med typ Ben & Jerry och dricka. Bra där. Det var gott. Checka low kicks eller fuck that och slå. Fuck that och slå. Betalar ni tv-licens? Den är ju på skatten nu, så att ja. Det var du röt då nu! Vad är din största rädsla? Men nu är det så här tråkigt svar att det ska hända något med mina barn. Men jag var ju vansinnigt rädd för getingar förut. Getingar? Ja. Tror du att vi är ensamma i universum? Nej. Oh, det var allt. Hur många frågor tror du det här var? Det var ju inte 10, tror jag. Det är aldrig 10. Det var dem. Grymt. Bra, Duncan. Det ser ut som om bilden har frysit på dig. Så vi har en jävligt bra bild på dig. Ja, men du ler. Ser glad ut där, Simon. Han var bra. Simon är glad. Ja, han är glad skit. Ja. Han är bra. Jag blir glad när Simon... Men ni, alltså, nu tycker jag så här, Ralf är lite mobbad här. Ni måste ju... Han kommer ju liksom bli ledsen. Han är lillebror. Det ligger i hans DNA. Det sköna är med att jag får strypa ut dem allihopa sen. Ja, jag väl
träningen sätter igång. När väl coronakrisen är över. Då. Så bara möter man Ralf, klappar han på handen, nu kör vi. Och så helt plötsligt så bara, vad är han någonstans? Ja, han är på min rygg. Han är i papperspåsen. Simon, ta hand om familjen. Och det ska jag göra. Att vi fick ringa och störa lite. Ha det bra, kompis. Var bara trevligt. Ha det gott. Hej då. Ha det bra. Ciao. Undom, är vi taskiga mot Ralf? Nej, men för att gå vidare. Bara etablera det. Även, fan, han, det vi sa, Simon, han är jävligt trevlig alltså. Mm. Alltså det är en riktig sån här elitidrottare som man kan nästan bli lite arg på. Som man blir på Freddan, liksom så här, trevlig, härlig och tränar hela tiden. Och bara... Det är skönt att han har lämnat The Anaconda och vad var det mer ett tag där? Du, Pretty Boy och blivit The Gentleman. Ja. För att han har alltid varit en jävla gentleman. Ja. Det har alltid varit en fröjd och liksom vara coach och vara med. För att han är jävligt reko bara. Han är en trevlig skit liksom. Och jävligt duktig fighter. Jag var på intervjuer speciellt efter. Ja. Alltså, kampsportsintervjuer är så jäkla. Det är så mycket puckade svar. Alltså, men Simon var enda gång. Han måste vara så enkel intervjua. Det är bara liksom sätta fram en mick och så bara får man. Ja, men han är ju bra för sporten. Alltså han är verkligen bra för sporten. Så att det... Nu har jag fattat. Jag har knas. Vet du vem den här Helena Odenbrand Hedgren är? Nej. Det är en jättebra gemensam vän till mig och Patricia. Eller det är hennes kompis som jag har snott. Ja. För Patricia, de har inte, min familj har inte Facebook. Så jag kan säga vad jag vill. Har jag trott fram tills nu. Oh. Det här är Patricia. Hon får använda hennes Facebook-konto. För att se det här. Jag kan inte säga saker längre. Så att nu har Felicia skrivit från hennes. För jag har sagt, ni får inte ha Facebook. För det är det enda sättet jag kan få säga vad jag vill. Bra, äntligen någon på min sida. Bra, Felicia. Tack så mycket. Ärligt, Felicia. Jag menar ingenting av allting jag har sagt någonsin. Det gör du aldrig ändå. Nej. Eller? Jag ber om ursäkt ofta. Ja. Bättre att be om ursäkt än att be om lov. Ja, jag sa det till Rickard. Det här med lockdown. Mm. Och så tänkte jag, jag ska nog inte fråga. Får jag köra ändå? Mm. Då sa han, jag skulle bara skitigt åkt hit. Ja, men grejen är att du har inte kommit in, märkte vi idag. Nej, vi märkte det. Vi kom nu, inte nu, ja, men de tänkte inte på det då. De var ju så rädda. Jo då, det var det första han gjorde. Vi har ju en contingency plan när sådana här saker händer. Vi har ju värsta liksom planen för när coronavirus händer i klubben. Mm. Det har vi haft det i flera år. Är det en utmaning? Nej, men det kan jag tycka, att vi inte kan komma in. Det kan jag tycka är att alla borde ha. En sån här plan. Liksom, hur gör ett företag eller hur gör en förening när det skiter sig? Liksom. Mm. Vilka ringer du? Vem gör vad? Mm. Det är ett litet tips till er där ute. Ha en sån plan. För det kan ju hända uppenbarligen. Även vad man såklart inte tror det. Hur tycker ni att, utan att bli för politiska här, hur tycker ni att våran regering har skött det hela den här krisen? Jag ska börja. Mm. Jag tycker det är bra. Jag hörde en statsminister och ingen partiledare igår. Och sen också att de väljer att lyssna på de som kan. Och inte väljer att spela det här till sitt politiska agenda. Så det, nej, jag är positiv. Jättepositiv. Jag håller med. Jag tycker även utifrån så är det många som tittar på Sverige och använder Sverige som ett exempel också för att vi gör någonting rätt. Så att jag tycker också att vi är... Alltså det är inte bra. Det var 20 döda igår totalt. Mm. 24 idag. Men liksom kolla på de andra länderna. Liksom, så här, det, och liksom Spanien just nu och England framförallt. Alltså kommande 2 veckorna kan bli mycket värre än Italien. Liksom. Mm. USA är väl liksom, om 2 veckor också kommer också smälla till. Mm. Tonkan, det här är ju ganska lätt för dem just nu. Missförstår mig rätt för jag ser hur ni tittar. Men, för nu... men så tittar vi oftast på dig när du kommer med, när du laddar med den här. Alltså, jag ska... då vet man, nu kommer det någonting. Det här är ju ganska lätt, va? Det här är ändå en lätt situation att hantera. Liksom. Men okej, utveckla Tony. Ja, för att det är en kris. Bam. Ja, hur gör vi? Jo, så här ska vi, det här ska vi följa. Så säger man det. Det är inga privata åsikter, så här tycker jag, alltså som de har, som vissa som inte gillar Löfven och det. Nu gör jag bara så här som man ska göra. Mm. Och då är det ju, åh vad bra han är. Ja, men han har inte sagt privat någonting. Men det ska han ju inte heller. Nej, jag vet. Men det är därför jag är inte impad nu. Mm. Nu är det lätt. Det är ju bara att säga så här gör vi. Ja, det kan nog bli lite läskigt sen när allting är. Vad ska... men jag hörde däremot de snacka om att Sverige, de andra gick före i tidsplanen. De träffas i de här länderna och så har vi en, så här ska vi göra, så här ska vi göra. Mm-hmm. Sen var det någon som gjorde det direkt istället, de väntade. Mm. Så det är inte så att bara, Sverige efter det. Nej, Sverige följde det som de sa. Bara det att
ni satte igång tidigare. Men jag tyckte också att, som Henke sa, en statsminister som pratade jävligt bra faktiskt. Jag är inte någon så här superfan av Löfven annars, liksom, tycker han är lite trä och sådär, och tycker han har varit ganska osynlig. Men nu igår så var jag jävligt imponerad och bara kände att hela den här grejen har varit att de har inte försökt att ta några billiga politiska poäng och försöker och liksom sådär. Moderaterna hade någon så här, ser lite så. Jag vet, jag ska inte gå in på det, men det där tyckte jag var lite fånigt liksom, så här. Men annars så tycker jag att liksom en fånig bild så här, när han stod och såg lite sådär överlägsen ut som han har tendens att göra, och inte så imponerad. Annars har jag oftast röstat åt det hållet. Som egenföretagare så är det lätt att rösta åt de som försöker jobba för företagen. Men hur som helst, jag är imponerad av regeringen hittills. Och så är jag jävligt glad att de inte har låtit den politiska agendan styra. Att de har verkligen varit, de har tagit hjälp av Folkhälsomyndigheten. det är ett krångligt ord. Ja, Folkhälsomyndigheten. Och låtit, och han Anders Tegnell, vilken jävla hjälte liksom. Han är verkligen... Ja, han har checkat varenda lowkick. Kväll efter kväll har han stått där och så här, men varit saklös. Finns en annan gubbe, jag kommer inte vad han heter nu. Det är den förra killen. Alltså han som var chef innan. Ja. Han har lite samma retorik som han som tyvärr gick bort, som jag tappar namnet på nu. Han duktiga. Jag har rätt och du har fel. Han som pratar om flyktingpolitiken. Vet han? Hjälp mig. Skrev boken där. Precis. Han med håret, ja, just det. Ja, men det är så skönt så här. Det är bara kampsport som sitter här som tar slag mot huvudet varje dag. Kommer du ihåg? Nej. Och ni som kollar, skriv i kommentarerna. Vad heter han som... Regnell. Nej, inte Regnell. Han som skrev boken om... Som har pratat så fantastiskt om... han är bra på att solidaritet och flyktingars... våra flyktingar, hur man tar hand om dem. Googla grabbarna här. Det gör jag inte. Helt slut i huvudet. Men hur som helst. han har lite samma... Rosling, tack Mia. Mm. Hans Rosling. Tack. Samma retorik tycker jag. Samma sköna lugn och bara jag har rätt och du har fel. Jag är proffs, du är en tyckare. Du har en åsikt, jag är vetenskapsman. Du tänker på när de frågar liksom, men ska vi inte stänga skolorna nu? Alla andra har ju stängt skolorna. Nej. Men varför har de gjort det? De har fel. Precis. Det är så här. Ja. Det är ganska men det är rätt skönt att, liksom, att ha några sådana som, men sen så finns det ju alltid de här idioterna som på något vis tror att en åsikt är samma sak som att det stämmer. Mm. Jag har fått en riktigt puckad åsikt här för någon dag sedan. Vill du höra den? Att Tony kan gå ner i split utan att göra illa sig. Nej, men då... Liksom, jag ska inte vara konversationen kommer från. Men summarum var argumentet var i alla fall att nej, men vadå? Vi borde bara liksom, du vet, låta alla få det och så att behandla det och liksom få bort det på några veckor. Liksom, så där. Och sen så kan vi gå vidare med våra liv. Mm. Och så här, hur hade den tanken liksom, hur många sekunder la du på den liksom, så här, okej, alla ska bara få det samtidigt. Ja, vadå, som att liksom, alla kommer att överleva det till, vi ska bara låta lite så här, den som starkast överlever tanken liksom, så där. Vilket inte, och bara för att man kommer in på sjukhus att våra sjukhus ska klara av det, hela den grejen, det var bara så mycket fel med det argumentet, men han tyckte att liksom, vadå, det är väl bara liksom, ut och kör som vanligt och så låt alla få det och så, de som dör, de dör liksom, så här. Det var, okay. Det är en intressant syn på livet också. Ja. Men det är väl tyvärr alltså, påstå mig inte att vara kunnig alls utan bara försöka läsa så mycket det går, men det bygger ju på väldigt mycket okunskap och att man liksom bara är rädd och att man bara eller att man är en idiot. Det kan ju också vara en del av... Ja, men jag tycker att det är jobbigt att ens liv påverkas. Ja, liksom, som inte vill acceptera någonting, förändring i sitt liv. Jag vill inte anpassa mig på något sätt. Allt ska vara precis som vanligt bara. Det finns en sån här talesätt som säger att idiotism är som döden. Det är bara de runt omkring som blir påverkade. Och det stämmer ju. Ja. Mm. Vad bra. Han var säkert sur för att inte hockey-VM blir av. Nej, men det blir en sommar i Sverige. Och det kan bli så jäkla mycket värre. Man ska vara glad för det man har. Man ska vara trevlig mot varandra. Man ska hjälpas åt. Det är väl någonting man märker i snökaos. Helt plötsligt. För att jag skulle berätta om en snögrej. När det var snökaos förra året eller förra året. När Sverige stod still och det. Och jag hann inte komma till jobbet. Så jag la ut att jag var hemma på Facebook. Hagling, för det var många som hade åkt till jobbet redan. Så kom de inte hem. De bara, kan du hämta min unga där? Så jag gick runt i hela Haninge. Så jag gick bara massa pulkor gick och drog så här, folks ungar. Jag visste vilka de var.
Men aldrig förr har folk varit så trevliga mot varandra. Det var ett, och sen så när det var borta kanske, då bara i. Du fastnade hemma hos mig, kommer jag ihåg också. Just det. Ja, men det jag fick banka och banka på dörren. Därför nästan hoppas att det här liksom pågår ett tag så att det faktiskt förändrar oss i grunden. Att det liksom blir att folk bara... För att vi fattar, vi tar för givet att bara kunna gå ut när vi vill, resa när vi vill, träna när vi vill, göra exakt vad vi vill. Det här är ju liksom, vi lever ju en sån skyddad... Det här är ju det som vi upplever nu. Det är ju vardag för många i... Ja, drabbade länder, liksom. Krigsdrabbade länder. En vän på Facebook som skriver också så här, att ni som liksom, jag håller på att köpa upp toapapper nu och är oroliga för dagen efter, och, ja, klaga aldrig på en flykting längre. Som, Camilla Simons fru Camilla, hon skrev ju faktiskt väldigt bra på Instagram just den grejen ganska tidigt, så där, att liksom, den här grejen att fan, ni som har haft åsikter kring flyktingar som flyr för sina liv från krigsdrabbade länder liksom, och så står ni och hamstrar nu. Ni, men det blir ju lite det här med att bekänna färg. Vi har en statsminister som faktiskt bekände färg nu. Många som bekänner färg i jobbiga situationer. Mm. Jag gillade hans subtila hot liksom, i hela talet. Som var lite så här, gör som jag säger nu, annars blir det värre. Liksom. Jag gillade det. För att det var liksom, han lyckades, den talskrivaren, eller om det var han själv, lyckades verkligen hålla precis en ton som var positiv. Vi kommer klara det här, men... gör som jag säger liksom. Det var lite House of Cards, lite amerikanskt Trump. Jag gillade det. Också. Märkte ni att de hade tagit bort EU-flaggan bakom och det bara var en svensk flagga? Ja, det var kaxigt. Men det måste vara jättesvårt att läsa från den här prompten. Fått en fråga här från Damien. Can you tell us the plans for the club? What will be the motives or milestones for you to make the decision to open again or keep closed? Bra fråga. Ja, ett, det är inte jag, det är styrelsen. Jag förbereder för styrelsen som jobbar väldigt bra just nu, tycker jag. Vi pratar om det och vi liksom hade ett väldigt bra första möte och sådär. Det vi har sagt nu senast är att vi inte kommer att egentligen gå ut med någonting, utan vi avvaktar hur det utvecklar sig. Om vi liksom för oss själva så sätter vi, kan man säga, 2 veckors intervaller. Så nu har det gått 2 veckor och vi kommer minst ha stängt i 2 veckor till. Att försöka på något vis ha en vecka framåt, det kommer bara göra alla mer förvirrade och ännu mer frågor och så vidare. Utan det kommer vara stängt tills vidare. Minst 2 veckor till kan ni räkna med. Jag tror, men det är väl dumt kanske att säga här, men att vi kommer att ha stängt länge. Just med tanke på idrottens karaktär. Sen kan jag väl berätta hur jag kanske hoppas att det skulle kunna bli. Och det är väl baserat på, som vi pratade innan om, att andra träningsanläggningar faktiskt håller öppet. Så jag skissat på 4 scenarier. Ett är, vilket skulle vara det bästa såklart, att vi öppnar som vanligt igen. Det tror jag inte kommer hända på ganska lång tid. 2 skulle vara att vi kanske på något vis, vi har gjort en plan för det, eller jag har skissat liksom på det, man skulle kunna öppna upp för styrketräning så som andra gym har gjort, där man tillåter ett begränsat antal personer i lokalerna, att man får boka för att komma hit och att man har väldigt, väldigt tydliga regler kring hur man kan komma hit för att styrketräna. Jag bara, det är inte så att det kommer bli så här, men det är de här 4 spåren. 3 är att öppna upp för barnträning. RF säger, låt barnungdomsidrotten fortsätta, ställ inte in kupper, låt barnen fortsätta träna. Och det gillar jag. Samtidigt så kanske de då menar fotboll, badminton, hockey, utomhussporter, alltså jag vet inte. Curling. Ja, precis. 4 är att vi fortsätter ha stängt på lång tid framöver. Så jag vet faktiskt inte. Det kanske inte var svar på frågan, men så ser det ut just nu. Ja, men det är att vi, eller styrelsen, kollar läget vart efter. Precis. Vi har 2 veckor löser ingenting. Nej, vi har nästa möte på måndag. Då ska vi, jag ska träffa Anders nu i veckan och prata ekonomi och sådär. För det är klart, det är ju tufft för oss. Vi är en stor förening med löner, personal, hyreskostnader. Alltså vi är ju mer som ett, liksom, vi omsätter 6 miljoner. Vi är ett stort företag liksom. Och såklart, jag känner stort ansvar för våra personal. Och just nu har vi fått
tyvärr några som då jobbar på timme och sådär inte kunna ge dem några tider. Och det är klart, det är tufft liksom. Så vi måste ju se över vår ekonomi. Så att ni som har träningskort här, jag förstår såklart om ni behöver justera det. Och, ni som har autogiro kan ju såklart, eller kan, ni ska ju såklart om ni känner att ni behöver det, höra av er så att vi får frysa, för just nu kan ni inte träna. Det vi försöker göra, det är ju erbjuda andra alternativ. Så vi har utomhusträning. Mm. Vi kör, nu ska vi se, vad händer på de här passen? De puttar träd, lyfter kottar i påsar. Det pågår faktiskt just nu. Ja. Har pågått i 55 minuter. Så varför? Så är vi här. Ja, vi är här. Brottas de? Nej, det är därför vi är här. Vi har måndag, onsdag och lördag. Så har vi numera, vi har gått ut, vi har ökat på det där. Så måndag, onsdag, lördag så finns det utomhusträning. Och torsdag lunch. Och det sker utanför på fotbollsplanen. Och det är för övrigt så ganska coolt att vi gör. Alltså, det, jag menar, istället för att bara säga att det är stängt. Så vad gör de? Det är tränar väl. Sådär. Hoppar upp och ner, fys, springer. Du vet, nej just det, glömde. Du vet. Det är våra fystränare, Gabby, Jerry och Anneli som håller i typ... Det är jobbigt i alla fall. Det är dunderfys. Kan säga om inte vet. Kroppsfys. Jag vet exakt vad de gör. Kroppsfys. Vi håller två meters avstånd och gör burpees, upphopp och springer fram och tillbaka. Skitbra. Mm. Så kom och kör om ni vill. Måndag, onsdag klockan 6, lördag klockan 10, torsdag klockan 11. Ska vi köra på onsdag, gamla? Jag hoppas det. Att vi kan komma igång och börja träna på det sättet igen. Ska vi köra på onsdag? Om man har någon som, till exempel en flickvän som vill träna också, kan man liksom, kan hon köpa något kort? Kan man ta med? Ja. Eller? Vi har försökt vara väldigt så frikostiga med det där. Så att kom och kör. Vi löser det på något sätt. Kom och kör. Det viktiga är att det kommer folk. Att det blir, att folk rör på sig. Och sen har vi kört faktiskt utflykter för barnen. För kidsen, ja. Grymma Fredrik Widgren och Erik hade utflykt ner till Saltängen. Samlades här vid 16.30 med cyklar. Cyklade ner till Saltängen. Körde rörelseträning, liksom lekar och bara sprang och kullade. Alltså, körde. Grymt. Bra övningar för barnen och sen lite massäck och grejer efteråt. Ja. Jag är lite orolig för, jag är en sån som när jag är borta från saker för länge så blir det så här att det bara jag måste vara in the loop. Jag är lite stressad över det. Gäller samma sak för mig förutom när det gäller bakverk. Jag kan vara borta från dem hur länge som helst men jag kan sätta tänderna i dem direkt som om det vore igår. Det är ingen banger. Nej, eller hur? Vi ska börja runda av lite igen. Mm-hmm. Tony, du har inte hostat någon gång. Jo då, han har gjort det, men du har varit för upptagen med dina knappar. Okay. Du märkte inte. Jag hostade en gång här, men nu hostade han. Det är ju stressande såklart. Jag berättade för dig, Ralf, jag blev lite irriterad på dig till och med när vi inte förstod att jag försökte skämta, men jag försökte ju vara ironisk då när jag skrev till dig. Jag kommer ihåg det. Men efter att jag hade varit sjuk så var jag ute, första gången jag var typ ute då, så skulle jag byta däck på bilen och så stod jag liksom ute och så stod en gubbe typ 5 meter ifrån mig, vi var utomhus och så kände jag bara så här, fan jag måste hosta liksom så här. Och så bara fan okej, okay, vad ska jag, så bara lyfte upp jackan så bara hostade jag till lite grann så här. Och han tittade på mig det som jag var en mördare liksom. Och jag bara, kände jag bara, alltså, jag fattar ju hans reaktion, det bara det blir ju speciellt för man kan faktiskt vara sjuk även utan att ha corona just nu. Och så det är väldigt, väldigt speciellt. Ja, jag förstod det. Alltså jag förstod att det kan vara, det är fel. Jag bara kollar eran. Om ni... Men bara att jag förstår andras reaktion. Alltså för liksom den stämning som är satt i samhället just nu. Och folk liksom... Jo, men människor är oroliga. Eller hur, visste jag så här? Man bara, kolla det händer. Jo, men du måste förstå att de... jag då? Vet du vad, om ni fortsätter med den här... jag kom på det, då kan ju faktiskt Ralf, han kan ju vara någon sån här utlandsreporter sen när ni gör så här reportage, eftersom du är ute och far hela tiden, så kan vi ha så här världsreportage liksom. Nu har Ralf ett seminarium på Fijiöarna liksom. Står där i men nu ska jag vara snäll och säga, det är ganska fint med dig. Du tänker så här från andras perspektiv. Ja, men tänk hur den har. Tänk hur den. Så att de som säger att vi är så taskiga, det måste jag säga. Eller försöker du rädda hela den här mannen? Nej, jag bara ville prova att ge dig någonting sådär. Jag tycker du är duktig på det. Tack så mycket. Och det inspirerar mig till att bara bli mer skitstövel.
Vi behöver den här balansen. Ja, nu är han för gullig. Innan vi avslutar, bordet runt, tips på grejer att göra, kolla på nätet, på Netflix. Vad gör man under den här tiden när man har massa tid? Henke börjar. Utmana sig själv och göra någonting som man inte skulle gjort i vanliga fall. Håll er borta från tv. Gör något annat. Läs en bok eller skjut lerduvor. Snorkla. Det är lite kallt, men det går. Sluta gnäll. Mm, precis, sluta gnäll. Vad har du gjort som är annorlunda? Ja, det var utomhusträning. Sprungit 3 gånger upp för Hammarbybacken med min son och försökte hålla masken och höll på att dö. Skjuter lerduvor och ut i skogen. Och... Grymt. Ja. Ralphie? Köp ett VR-headset. Du gick åt helt andra hållet. Du bara, in i cyberspace. Nej, men det finns skitmånga spel som man kan göra och bli riktigt slut i. Alltså, det är svindyrt med VR. Men idag just nu medan vi tittar här, släpps Half-Life Alyx eller Half-Life 3, vilket är den största milstolpen inom VR framförallt, men också gaming generellt sett. Så heter den Ralph's Life? Ja, ni ser det som frågetecken. Ja, Ralph's Life. Ni ser ut som frågetecken allihopa. Men det finns massa spel som man faktiskt kan göra, massa saker som blir, man får upp pulsen och alltihopa i VR. Det är sant faktiskt. Ja. När jag var kört där mot dig, det är skitjobbigt och asroligt. Punch out. Men ni får inte komma hem till mig för att ni hostar. Vi kan sälja grejer. Vi kan sälja medlemskap. Ja, kränga. Tonkan? Håll koll på min Instagram. Mm. Om ni vill bli inspirerade. Oj, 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 nu börjar det. Nu kommer han stå is-snida och såna här grejer. Du vet, det var helt så här, go bananas. Ja, jag bara... Var trevlig mot varandra. Mm. Och gå ut och gå. Gör bara det. Gå ut och gå. Gå ut och gå. Mm. För, ja, bara gå ut och gå. Man tänker, man har frisk luft och är det här verkligen ett problem just nu för mig eller tycker jag synd om mig själv för det? Är det faktiskt dem det är synd om? Okej, kör nu. Alltså det var så sjukt seriösa svar från er. Jag hade förväntat mig något helt annat. Alltså. Får jag ge ett till svar innan du svarar på mig också? Vi tipsar om en app. Mm. Blinkist. Är det någon som känner till den? Nej. Det är en app som... Ja, men det finns en massa sådana här självhjälpsböcker och massa, alla typer av böcker. Då tar de den boken och summerar ner till 15 minuter en ljudgrej och liksom tar de bästa idéerna och liksom presenterar det i ett 15 minuters paket. Liksom. Så nu finns den här 7 Habits of Highly Successful People eller Highly Effective People. Och så här. Mm. Den är ganska lång och sagt, många av de här böckerna så är det samma typ av exempel. Det är mycket repetition, det är mycket så okej, nu fattar jag det. Liksom, så där. Men det kan ta liksom det 15 timmar att lyssna på en ljudbok. Liksom. Nu tar de ner och så bara samlar upp de bästa idéerna på 15 minuter. Och så finns det de här små godis där. Men perfekt när man ska ut och gå med hunden och någonting och bara lyssna på en sån. Alltså det är så roligt. Blinkist. Dina metaforer. Så är det som smågodis, vet du. Och så kan man gå ut med hunden och så är det så, så kan man bara så här, det är någon som, har gått. Du ser mitt ramverk, liksom, vad mitt liv ser ut. Jag har ett tips också. Ring runt bland kompisarna. Och föräldrar och morföräldrar och sånt som finns. Det jag tror att det kan, många är nog jävligt oroliga men inte vill säga det. Så det kan bara vara skönt att prata med någon. Så att det är, så här, ringa kompisar som man inte har pratat med på ett tag och bara, tja, läget. Det kan, då kan det hända grejer, det kan vara kul. Ja, fint. Jag har inte så mycket, jag har kollat på Netflix, jag har kollat på Andra världskriget i färg. Mm, den kan jag verkligen tipsa om. De har 10 avsnitt där de har tagit det material som finns ifrån andra världskriget. Bara det att de har färglagt allting. Bara den insatsen att färglägga alltihopa. Men så fantastiskt. Och det som var bra att titta på den i det här, det är att det sätter saker i perspektiv lite grann. Mm. Alltså fy fan. Det kändes så här, fan. Och ni har säkert sett de där memesen, typ man liksom andra världskriget och så bara ser man någon i en skyttegrav och så bara 2020 corona så ligger en snubbe med en bärs framför Netflix och så här. Det satte saker i perspektivet lite grann, att visst det här är tufft liksom, det här är jobbigt för oss men det är liksom det är ja, alltså det går inte riktigt att jämföra. Arena var ju ett hemskt liksom med kriget och liksom fast det är någonting så här som man aktivt gör det här liksom, att det kan liksom finnas smittor på metall liksom föremål och att man kan ta livet av sin farsa liksom för att man råkar smitta den. Jo, men samtidigt så var typ 1918 så kom spanska sjukan och dödade liksom, jag vet inte hur. Ja, det var hemskt. Ja, men 1527 då. Ja, då exakt. Hörde, märkte du hur bröderna? Mm. De bara, ja, det finns en jättebra app.
Han bara, det finns en grej på Netflix. Du och jag, vi bara går ut och går, räkna mossa. Och räkna mossa. Jag gjorde en grej som jag inte tror. Jag gick fram, vi skulle åka till Maxi och handla. Så gick jag och knackade på hos mina grannar. Och så, de är äldre. Mm. Och så jag bara, hej, och vi kommer åka och handla. Tveka inte och se till om ni inte vill åka ut, om vi ska handla hem. Jag fick inte alls den reaktionen jag trodde jag skulle få. De bara, men gud vad snäll. De bara, åh tack. De bara, kan alltså, du kan gå? De göra så mot mig? Men det är så här, gör jag något fruktansvärt fint. Fast här behöver vi sätta. Vänta. Det är så tydligt att du gjorde det för din egen vinnings skull. Du gjorde det bara för att du skulle. Och de får haka på. Alltså de får också något. Och Tonkan, om jag hade varit 80 bast och så kommer det en sån som du med liksom guldkedjan framme, magväska, bombajacka, den här lite stirriga blicken och bara, hörru, kan jag få lite pengar, ska jag handla åt dig? Då hade jag nog också sagt så här, åh tack, och bara, alltså jag kan gå ut med din hund och nej, det är nej, men då, ja. Kanske, men jag förväntade mig mer. Jag hade en jag fick höra en historia om en kille idag som gjorde så till en äldre. De frågade liksom, ska vi handla? Ja, det får ni jättegärna göra. Tog en lista, handlade, räckte in påsen till farbrorn. Han sa tack så mycket och stängde dörren. Det är så jävla iskallt. Han bara, playa! Det var asbra. Ja. Fan. Shout out till Alex. Ralf bara, men han kanske inte hade pengar. Liksom, eller liksom, han kanske inte pension. Måste ju alltid tro det värsta om folk. Japp. Han kanske inte kommer med det sen. Ni som kollar, har ni några bra tips på grejer som man borde göra under den här tiden när man är hemma på kvällarna, skriv i kommentarerna. Vi börjar närma oss slutet på dagens podd. Ska vi rulla efteråt eller? Jag tänkte ju säga så här, jag vill inte åka hem som jag brukar, men nu kan jag inte, för min familj har fixat något konto som ser konto. Vad det här är. Du tror att inte hon vet. Vad ska hon göra? Jo, vi har förlovningsdag. Ja. Vi firar 20 år förlovade idag. Ja. Och jag är här. Ja. Jag hörde att hon visste, men du visste inte att du skulle vara här. Hörde jag. Ja. Men hon blev asglad för att jag kom ihåg. Och jag köpte med mig en jättefin blomkett. Ja. Och så frågade hon. Och någonting mer. Jag kom faktiskt inte ihåg vad jag köpte mer. Och så frågade du ska hon, alltid vara så ärlig. Tony, när ska ni köra podden? Du bara, onsdag? Ja. Ja. Hon bara, nej Tony, det är idag. Du bara, nej, vi kör alltid på onsdagar. Vi har alltid fått höra det här. Det är sen gammalt. Ja. Mm. Och så rutin Tony som bara, vadå, ska vi göra något nytt? Nej, det här går inte, det här känns Och så skit. Skrev jag till er, är det idag? Och ni var så här. Fast vi tänker ju ändå att det är du och Rickard som leder den här podden. Så vi tänker så här, det borde de ha koll på. Ja, kolla mina knappar. Ja. Kolla, har du sett det här byxelbordet? Det här är en kontroll för en ledare. Ja. Nej, men det här är inte rättvisa. Det här ser bara ut som ett spindelnät. Mm. Nästa gång ska vi ta den här telefonen och filmar här. Kolla här. 19 års, säger någon. Där. Hörru, kolla. Där står det. Hörru, kompis, hörru, kolla. 19 år. Det är inte 20 år. Grattis. 19 år. Folkminnes för dagens. 19 år. Är det sant? 19 år bara. Jag har sagt det. Flygledare. Det, är det känns längre, älskling. Ja. Kolla här då. Det här Henke, du fick ju betalt för. Det var ett upplägg på att han skulle använda. Ut. Här har vi Tomkans knappar. Ja. Vänta, här. Jag har. Där har vi dem. Här är mina knappar. Bara på den här lilla är det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 39 knappar. Har du något att säga till de sista innan vi... Ja, ta hand om varandra. Hoppas vi syns snart och brottas. Stryp mig, för annars stryper jag dig. Ja, precis. Ralfie. Tja då. Tja då. Ja. Nej, jag tar hand om varandra också, som sagt. Jag ser fram emot att klubben öppnar så att jag får strypa alla snart. Mm. någonstans i klubben här så sitter en jävel med ringorm just nu och inte kan smitta någon. Hur känns det då? Det måste vara skitjobbigt. Vad fan? Världens blaffa. Ja, det hoppas vi verkligen att ringormen att ringormen dör under tiden som vi har uppehåll. Ringormen får gå i det. Men om den inte dör, vad liksom, vad innebär det då? Liksom? Då det här var roligare. Det här är bättre film än dina kameror. Nu stack han iväg igen direkt. Så ni var snyggare i profilen framifrån. Ja, fan. Tack kompis. Ja, nej men vad... Ja, nej, men det är ju... Men om det inte försvinner, om det kommer tillbaka folk nu med ringorm, då är det ju...
Ja, då är det konstigt. Då är det konstigt. Fan, Tonkan, du har ju kört ju. Nej, jag fan minns. Jag gillar det right. där. Vi går över till sälj de här kamerorna. Ja. Vi tackar för visat intresse. Ha det så bra allihopa där ute. Vi sätter på våra sköna... Nej, det var inte den. Här, vänta, jag fixar det. Vi avslutar med er alla hålla... Ja. Precis. Ta hand om er där ute i den här knasiga världen som är just nu. Hoppas att klubben kan öppna snart. Och som Ronja säger, håll det på replängs avstånd. Ja, och bli tjocka. All right. Already there. Ja, precis. Jag är före. Där har vi det. Ja, det är klart nu. Ja. 19 år.